Hej allesammans och välkomna tillbaka till årets Essence Do It Yourself adventskalender. Jag har redan öppnat Essence vanliga adventskalender, de har två stycken. Det här är alltid två extremt billiga adventskalendrar som alltid säljer slut så här fort. Ni har chansen att vinna en sån här. Jag har faktiskt beställt en extra till er, den har inte kommit än, men den är på väg. Den ligger på ICA och väntar på mig. Men jag vill givetvis alltid tävla ut de här som jag vet är otroligt populära och alltid säljer slut. Så vill du ha chansen att vinna den här och även Essence och Catrice, så gå in på de videorna. Så står allting om det i beskrivningen, men det är väldigt väldigt simpelt att vara med och tävla. Och jag kommer dra vinnare i god tid innan 1 december så att ni kommer få hem era adventskalendrar innan det bär av. Nu i alla fall då så ska vi hoppa in i den här videon. Det här är en så kallad do it yourself kalender. Alltså en sån här kalender, jag har inte plomberat upp den här än så vi ska se om jag kan få upp den. Alltså den är inte paketerad utan det kommer små pungar här i. Först så kommer den, spoiler vad som är i, den lägger vi bort. Sen är det då lite lappar och lite påsar så man liksom plockar upp den här själv. Alla älskar inte det här konceptet. Personligen så gör jag det, jag tycker att det är nice. Men som ni förstår så hade jag aldrig kunnat köpa en adventskalender och inte öppna den direkt. Det liksom ligger ju inte i min natur. Så den är jättegullig, den här brukar jag spara till andra små projekt eller du vet så. Något år har jag använt påsarna till fiskedamm när kidsen fyllde år och så, mina syskonbarn och sådär. Så väldigt roligt, nu tror jag min lilla tofs har gått sönder här uppe. Så om den faller ner så kommer jag att bli ledsen. Kan jag lösa det tror ni utan att behöva trycka på pausknappen? Du vet att är det någonting som jag inte gillar med mina adventskalendrar, då är det pausa mitt i. Jag låter den vara och hoppas att den sitter tills den här videon är slut. Okej, okay. Do it yourself adventskalender Essence. Om ni vill köpa den så finns reklamlänken här nedanför. Det är grej nummer 1, glöm inte bort att tävla, det är grej nummer 2. Glöm inte bort att prenumerera oavsett om du vill vinna den här eller inte. Jag öppnar så sjukt mycket adventskalendrar och jag gör massor av rolig skönhetscontent året runt. Nu hoppar vi in i den här jävla videon. Det här är en liten pappersgrej så jag kommer liksom att bara smitta in min hand här. Det första som vi har fått i Essence Do It Yourself kalender är deras Shine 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 Wet Look Lip Gloss. De här är skittrevliga, jag har aldrig sett den här färgen innan. Det betyder att den inte finns såklart, men det är 15 Watch Me Do, eller den finns ju obviously för att den är ju här. Men jag vet inte om den säljs separat, jag har inte sett den här färgen. Men jag har hicka redan, oh my goodness. Men jag har testat den här formulan innan, mycket trevliga, och gud. Ska jag börja nu med hicka på första luckan? Jag vet inte ens vad det är med mig. Men det här är i alla fall ett jättetrevligt läppglans, fin färg också. Jag tror inte att den upplevs så här skrikig sen på läpparna liksom. We will see. Oh, we got an eyeshadow. Vi har en matt svart ögonskugga. Jag tror inte att jag har testat den svarta, den heter i alla fall 04 Soul. Det här är deras standard ögonskugga. Jag tycker att Essence generellt gör ganska bra ögonskuggor. Vi har bara testat, tror jag, de skimriga i den här singelutformandet och de är bra. Svarta ögonskuggor är ju väldigt svårt. Den här är kanske, jo den är svart. Den ser nästan ut som att den skulle kunna vara lite mörkbrun, men jag tror att den är, jo då, den är svart. Alltid bra med en bra svart singelögonskugga, men jag vet inte om den här är bra eller inte. Den här borde vi testa. Fan alltså, nu har jag öppnat, det här blir då Essence nummer 2. Det var så mycket den som jag vill testa. Så vi får väl se. We have another Shine Shine Wet Look Lip Gloss. De här kommer ju obviously inte i ordning när du öppnar den här sen. Alltså 1-24, det blir ju för mig som drar dem. Så ligger de ju packade på ett visst sätt. Det här är i alla fall färgen Peaches and Cream. Den här känner jag igen. Jag tror inte att jag äger den dock. Det är en orange bas. Eller typ lite mer en peach. Alltså den är inte så skrikig orange. Och sen har den guldflex i sig. Skitfin. Full size, full size. Älskar det. Ska vi se här. Åh oh, nej. Okej, okay, jag borde lägga den direkt. Ni vet, ni som såg förra Essence-videon. Det är ingen ordning för mig då. Nail polish, yes. Åh, vi har fått en beautifying nail polish, French manicure, girl's best French. Jag vet inte riktigt, jag kan inte så mycket om franska naglar, det brukar inte vara min grej. Det här är de mest neutrala naglarna jag har haft på många år. Eller någonsin kanske, och det är ändå full chromatic liksom med rosa och peach. Syns inte så jättebra på video tror jag, de är fett crusty nu när
Jag behöver snart gå och göra mitt återbesök. Men jag kan ingenting om French. Men en jättefin mjölkig nude skulle jag säga. Lite mer i en varm färg än vit liksom. We have a lipstick. Det här är deras Simmershine i 102. Jag måste plompera av det, min vän. Åh, pretty. Jag har testat den här formulan, men jag vet inte vad jag tyckte. Det är inte så länge sedan jag gjorde en test på de här. Men alltså, den luktar ju helt jävla gott, så här sött, vaniljigt, ni vet, som många läppstift gör. Men de här är alltså semi-matta, eller semi-shiniga. Med andra ord, ganska återfuktande skulle jag säga. Jag skulle kalla en sån formula för satin. Ja, alltså, Essence gör jättemycket, jättetrevliga sminkprodukter. Så jag är helt övertygad om att den är bra. Hittills har vi väldigt mycket full size. Det har vi verkligen. Oj, vi har, det här visste inte jag att Essence hade. Det här är sån här klick på naglar. Alltså, det är bara att man klickar på dem. Det är ju faktiskt väldigt populärt igen nu. Att inte gå och göra akryl utan använda såna här pop på naglar. När man ska göra något speciellt. De här ser väldigt små ut. Så de här är nog gjort lite kanske mer för en a child. Click and go. De är redan pre-klistrade och allting. Liksom pre-glued. Så det är bara klicka på och spring. Spännande. Oh my. Om ni såg förra Essence-videon så vet ni att jag håller lite fumlig idag. Så. Nail polish. Oh! Okej, okay, så fin färg. Essence Shine Last and Go Gel Nail Polish. Oh my god, everybody say yeah. I färgen, har ni sett en finare färg? Åh jävlar, det är någon riktig mintgrön. Jag vet inte vad man kallar färgen riktigt, men jävla så fin. Åh! Shine Lasts and Go Gel Nail Polish. Jag gissar att det bara är en long lasting nail polish. Alltså jag tror inte att man behöver en gellampa eller så. De bara heter så. Så pretty. Åh, den här är jättebra. Det här är deras superlast waterproof eyeliner. Jag använder sällan vattenfasta produkter. Om jag gör det så har jag några superfavoriter som jag använder. Av den enkla anledningen att jag behöver inte det. Jag har torr hud så det mesta sitter på mig. Jag har inga oljor som löser upp saker eller du vet så. Med det sagt så finns det definitivt tillfällen när man vill ha vattenfast. Och den här är sjukt bra. Den här finns också i inte vattenfast. Alltså den här lilla penseln och det. Den här är så vansinnigt bra. Verkligen. Så jätteroligt verkligen. Åh, läpppennorna. De här har jag allihopa. Så jag har garanterat den här. Det här är Essence Soft och Precise Lip Pencil. Jag älskar att allting i den här do it yourself hittills är full storlek. Det här är färgen. Kan det vara cupcake eller? Nej. Ska se här vad det står. Be Mine. Okej. Det är en väldigt, väldigt... ljus peach, så ingenting som jag skulle använda på en vanlig dag. Eller, alltså jag har ju heller det här nu på hösten. Men ingenting som jag skulle använda vilken dag som helst. Jag gillar typ en mer mauve. Eller en mer brun lipliner just. Men de här formerna på de här soft och precise är magiska. Det finns en massa färger, jag tror att jag har 18 eller 19 stycken. Alla finns inte riktigt i Sverige. En del har jag köpt när vi är typ i Spanien och Tyskland och så. Men många finns på Lyko och så numera. Superfint. Sen har vi fått en eyebrow gel, alltså en i brown 01, den ser mer ut för mig som taupe. Det här är alltså, det står att det är en eyebrow gel, men det här är en pomad. Alltså likt Anastasia Beverly Hills dip brow på mig och så. Alltså de är, det är som en kräm som du kan måla på och sen så sitter det hela dagen. Jag har för mig att jag testat den här, inte den här färgen men den här formulan. Hmm. Men jag kan inte minnas vad jag tyckte, oj då. Lipstick on my fingers. Jättekul produkt. Men jag tror också att det är en ganska bra färg. Den här kommer passa väldigt många människor. Beroende på hur mycket du tar. I don't mind at all. Eyelashes. Vi har till och med lash on lash off. Vi har volumizing magnetic accent lashes. Så det här är alltså magnetiska fransar. Som man klickar i på ögat, alltså ett under, ah, jag kan inte öppna dem. Ett under och ett över, alltså man klickar ihop dem med sina egna fransar i mitten. Jag har inte testat just Essence variant, men jag har testat konceptet innan. Spännande, rolig grej. Vad har vi öppnat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 stycken saker, alltså typ snart halvvägs. Och vi har inte fått en enda ministorlek. Oh!
så att jag är så bra mascaror. Dock så tror inte jag att jag har testat den här. Jag undrar om den är ny. Det är deras Supercurl Volume Mascara Eye Opening. Det ser ut att vara en sån här silikonmascara-borste med längre strån på ena sidan och kortare på den andra. För att kunna variera. Jag har en sån mascara öppen. Jag undrar vilken det är som är sån. Det spelar ingen roll. Det här har jag testat innan. Supercurl. Den här kommer jag 100% att behålla och testa. Jag älskar som sagt Essence. Essence Lash Princess mascaror är chef's kiss. One of the best. Punkt. Trots att de kostar lite 70 spänn. Sen har vi fått några nail stickers, magic spell nail stickers, några typer av utfyllnad, antar jag att det måste vara en kalender, annars skulle de inte göra några pengar på den. Det är små stjärnor och måne och det är en sån här dreamcatcher och det är något annat, hushy pushy, supergulligt, jag är helt övertygad om att många skulle tycka om det, jag är bara inte där. Vi har ett till semi shine lipstick och den här heter First Love, låt oss se om jag kan få upp den här då. Låt oss se om jag kan få upp den. Oj, oj. Nu ska vi se här. Essence, Essence. Oh, mer av en rosa. Och luktar så jävla gott. Alltså shit vad fin. Den andra var typ lite mer varm och röd. Den här är mer fuchsia rosa. Den heter alltså First Love. Måste testa dem alltså. Kul! Mycket läppprodukter. Alltså det är ju ofta det i kalendrar alltså. Oj, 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 vad fin. Oj, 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 vad fin. Det här är alltså Essence Shine Last och Go. Och igen då, och det här är färgen Endless Summer. Väldigt fin färg. Alltså jag skulle kunna tänka mig en manikyr med de här två tillsammans, ja. Oj, oj, oj. I really like them. Oh, superfina färger. Hoppas inte det kommer för mycket mer naglack, I don't care. Okej, okay, här till. Clean och Gleam. Top coat och det står with biodegradable shimmer. Men nail polish eller naglack är la inte biodegradable eller? Det känns inte som att det är det. Aha. 80% natural ingredient. Oj då, jag sparkade på er, det var inte så snällt. Förlåt mig, jag hoppas det inte gjorde ont. Jag vet inte. Hjälper 80% verkligen? Kan du verkligen... Du vet, biodegradable saker och så, om 20% av innehållet inte är det, förstår du vad jag menar? Eller är inte det lite, alltså har du inte förstört dem då? I don't know, den är inte heller så fin, om jag får vara ärlig. Nej, I don't care about that. Åh, små den här eyeshadow applicators, de här brukar spara till Halloween och det är ju snart dags. Gillar inte, det är såna här små som man applicerar och skugga med. Men som sagt, no skit måste det ju vara den här, heller det än en nagelfil. Oh, vi har fått deras Glow Like a Highlighter Mermaid. Oh my goodness. Forever Mermaid heter den här. Man kan säga vad man vill då. Det här är en highlighter. Jag vet inte, skulle jag använda den som en highlighter? Absolut inte. Skulle jag däremot kunna tänka mig ha delar av den här på mina ögon och sånt. Pop on color det här. På mina lock och så 100%. Och den är ju fucking fin att titta på alltså. En yngre generation skulle också tycka att det här är livet. De skulle ju lägga det överallt, men de skulle ju tycka att det här är livet. Och jag har ju ofta, jag prioriterar ju ofta mina saker och mina köp ungefär som min 8-åriga systerdotter. Vi är väldigt lika på samma nivå. hon skulle älska den där. Sen har vi fått en The Blush och den är väldigt ljus. Hur är det här en blush hörni? Det här är Blooming. Det här är ju typ mer ett setting powder, vilket skämt, den är ljusare än min hudton. Jag måste ta den här nästan som ett setting powder, eller? Hur är det här ett blush? Vem är så ljus att den här, de kan använda det här som ett blush? Kolla, den är ljusare än min hals. Holy shit, sis. Bra. Oh, vi har fått deras två in i en eyeliner pen. En med en lite tjockare sida. Inte super tjock dock. Och en med en väldigt tunn eyeliner. Det är alltså en flytande full size eyeliner. Wide applicator for an intense dramatic line, thin applicator for a precise natural line. Köper det, superbra. Som sagt, det är lite tråkigt dock. Behövde vi verkligen två eyeliners i samma kalender? I don't know alltså. Men, en rolig produkt, nonetheless. Sen har vi ett plumping nude lip gloss. Det här är alltså deras plumpande läppglans. Jag har testat den genomskinliga den här. Den är trevlig och den här heter 04 That's Big. Det är en lite djupare mav typ. Väldigt, väldigt fin.
Den pluppade helt ok och bra. I alla fall är den utan färg. Det var spännande. Har vi någon mer kvar? Det borde vi ha. Jag har en kajalpenna i Beach Bum i blått. Jag vet att det är så många som använder blå kajalpenna. Jag själv älskar det. Jag tycker det är jättefint. Det får otroligt många ögonfärg att poppa. Alla som har en varmare ton i sina ögon. Alltså inte, ingen har ju orange ögon, förstår ni? Men en varmare ton i sina ögon kommer älska att ha blått i sina vattenlinjer och runt ögat. Och jag vet också att de här kajalpennorna är jättelång läsning och jättetrevliga. Så, I am not angry. Är det slut nu? Nej, nej, det är två saker kvar. Vi har ett till av dessa jävla... Nej, det här är ett annat. De här läppstiftet heter This Is Me och det är i färgen Enough. Luktar också helt fantastiskt gott. Den ser ut lite som den jag har på mig idag. Om ni undrar vad jag har på mig idag, det är ju faktiskt ganska speciellt, så är det en ny favorit. Det är L'Oreal's Intense Volume Matte 480 Le Plum. Jag har redan spelat in en video där jag testade de här för första gången. Inte den här färgen. Men den kommer inte komma först på ett tag för att det är så mycket kalendrar just nu. Men det kommer en första intrycksvideo på den sen. Men de är ju magnifika i formulan. Den här luktar skitgott. Superfin färg. Älskar till hösten. Inte alls arg över det. Och sen sist i den här lilla kalendern så är det Essence Long Lasting Eye Gel i Gold Bling. Det är alltså en gelpenna i guld. Magnifik. Älskar. Alltså den här kalendern har ganska mycket sån här, nu vet, odds and ends. Jag tror att det här är lite, inte riktigt allting kanske, men mycket i den här är nog sånt som kanske inte har sålt så jättebra. Och de har då slängt i en låda och satt adventskalender. Jag är typ inte arg över det, för att jag är ju typ ganska nöjd ändå. Jag hade gärna sett lite mer ögonprodukter. Vi brukar få ganska mycket ögonprodukter i Essence grejer. Typ paletter och sånt. Vi fick ingen i någon av dem, vilket gör mig lite ledsen. Det är ju då bara den här svarta ögonskuggan. Jag hade gärna sett en palett liksom. Men samtidigt så är jag ju inte super upprörd. Jag tycker att det här är en fin kalender. Återigen, den här är väldigt billig. Den här kommer gå hem hos otroligt många människor. Jag menar, naglacken är fina, det är mascara, det är full size gloss i flera storlekar, flera läppstift i flera olika färger. Alltså jag tycker att det är en fin kalender. Men definitivt inte en av Essence bästa. Så mycket kan vi säga. Däremot, väldigt billig. Väldigt, väldigt prisvärt. Glöm inte bort att tävla mot, med ditt exemplar nere i kommentarsfältet. Glöm inte att titta på nästa adventskalendervideo som kommer en minut efter den här. Och absolut viktigast av allt, glöm inte bort att prenumerera. Så ses vi igen i min nästa video. Hejdå!